bara gå in i huset här. Nej! Ja, oh, nej. Nej, för fan. Det är en noob-skin också. Han pinkar som ett. Fy fan, vad äcklig kille. Ja, okej. Med den slutsatsen kan vi säga att Greasy Grow är riktigt tryhard. Ja. Yeah. Ingen fattar att hitta noob, det är ett pris. För man kan göra vad man vill med den nooben, för den fattar inte ändå vad som händer. Ja. Yeah. Men så är det alltid någon som bara, kill, ja. Jag bara, freaking. Okej, vad ska vi göra? Snobbigt tycker jag. Okay. Rikemansrådet. Ja. Ja. Vi är bara noobs. Ingen behöver döda oss. Kille, landa på mitt hus. Nej, vad tråkig jäkel. Jag har shields, men jag vet inte om jag ska använda dem. Gör det. Dör det mig. För shields är ändå en sak som noobs. Melker, kom här. Om vi skulle bli attackerade. Kom ut här, Melker. Om vi skulle bli attackerade. Mm. Shit, det kom folk, Åh, folk där. Eller om vi skulle bli... Det var jag. Det är fel. Om du skulle bli attackerade. Så bara för att. Så vi är revenge. De är här nu. Ja nu. Sitt ner och så dansa. Nej, den. Nej, den. Åh, det är exakt samtidigt, Mäcke. Er vill leva! Jag är kvar! Jag tror att du är runt där. Jag har 28 uppe, 26. Jag är full tryhard mode, full tryhard. Sorry. Snabbt, Melle. Snabbt! Jaha, just det. Sorry, vi är ändå. Ja, 10. Hallå sen, om vi kommer i fight, yeah. Så vi gör så här att om någon av oss blir knockade, så bara går vi dit och healar, så bara sitter mitt i det öppna och bara healar. Det är folk här, tror jag. Ja, det är folk här. Push. Jag har ingen material. Inte jag heller. Jag knockar er. Han är one shot. Oh! Efter den hektiska upplevelsen så drar vi väl slutsatsen att de vita jävlarna i Snobby Shores är jävligt killkorta. De är killsugna. Ja, är det så vi kan säga? Ja, de mäller. Mm. Har du... vet du vad du har för mus? En Logitech, vet jag. Jag har inget vapen. Nu kör vi! Jag får inte springa. Kolla mig. Jag ser folk i det gråa huset där. Rätt där. Men här är jag. Det finns SMG här. Men nu har jag inget vapen här. Jag ser folk mina amus. Folk är utanför huset här. Pika. Jag ska skaffa material i fallet i det här. Ja, jag ser folk springa. Jag ser en. Han är pickaxe. Ska vi gå mot honom där? Vi går på ett led. Vänta. Här är Edvin. Nej, det är inte led. Då kommer han misstänka något. Jag tror han gick in i det blåa huset. Okay. Jag ser, de är broken.
I lastbilen. Ja, alltså, tror jag. Broken, är det röda huset? Nej, det är det med trädet i. Nej, det är med träd i sig. Är det? Jaha, men det är någon som är i det. Han bygger där. Ja, det är någon rakt framför oss här, kolla. Där. Han står över. Det är en noob! Det är en noob! Det är till noob. Eller vänta, nej vänta. Nej, det är inte noob, det är inte noob. Backa. Han är inte jättenoob. Men han har bara den där rust. Alltså jag kan. Ska vi gå dit och mörda? Vi bara går så här tillsammans. Vi bara går in i huset så här. Jag har en shotgun ifall. Jag också. Det är väl något skitna. Okej. Han är... Vänta, ta bort shotgun. Han springer upp igen. Ja, han kommer. Ja, han kommer nu här. Oh shit, det är andra folk här också. Nej, finish inte! Var inte sådana nu? Oh my god. Han är det, Försök finisha. Åh, vad nära! Hallå, jag tycker vi ger placet till chans. Hallå, vänta. Ska vi alla bara ställa oss på taket mitt i byggnaden och dansa default dans? Ja, jag tror det är ett bra ställe att landa på. Tycker inte ni det? Jag tror så. Ställa här på... vi dansar samtidigt! Ja, vi är exakt samtidigt. Vi alla har samma skin och så, det är trevligt. Det är folk som ser oss, eller? Nej. Det är läskigt. Kolla, alltså bara stå och stryka och kila. Har de var krig då? Ja. Ingen har sett oss. Alltså vi är kungar för detta. Det är så jävla färgt där. Nu kommer de. Vad? Åh nej. Han kollar på oss. Kung är han. Kolla, det är killen under oss. Nej. Kom igen. Jävla tjock. Han kommer ut. Nej. Vilka. Ja. Han är skitande tyvärr. Ja. Kolla, han är feg. Vi tar han. Alltså, kom tillbaka annars. Kom tillbaka och ta mig. Ja, det är mycket! Hallå, kom. Ja. Vi ställer oss och dansar igen. Jag har medkit. Ja, vi ställer oss och dansar jag igen. Elva är uppe. Jag kommer med Edvin. Alltså, kolla. Det var Sunny, han Black Knighten. Sunny Black Knighten som sprang förbi precis innan. Han bara kollade på oss, bara sprang vidare. Och så kommer hon. Eller, hon bara... Först, hon hörde inte oss. Hon hörde inte oss, eller hur? En kille ser oss. Hon kollade på oss och sen kom hon. Vem ska ta medkittet, Melvin? Låt det vara. Alla så dansar i. Ja. Det är en John Wick där borta som kommer. Vad? Nej, men kom igen! Jävla tråkigt! Det är ett helt team! Dansa, fortsätt dansa. Alltså. Vilken slutsats kan vi dra av det?
Pleasant är inte så bra. Det är ja. Bättre än de andra. Men... Ja, Ace Pack och John Wick är lika med Try Hard. Japp. Jag gillar hur de gick Try Hard mode bara byggde upp på ja. Och såna ja. Var värsta pros. Jag har en kille här. Lilla, ska vi göra så här? Att vi kör två runder på varje ställe. En runda så bara går vi runt så. Och en runda bara ställer oss på något ställe och bara dansar. Ska vi dansa nu eller? Nej, vi går runt först. Det är killar vidare, killar vidare. Vid mig? Ja, han siktar mot jag det. Jag vågar inte hoppa ner. Ah! Men vilken tråkig jäkel. Kommer han ner till början? Nej! Men... Förlåt mig! Men om vi börjar slå... Nej! Han har ett uppe! Om vi börjar slå dem så kommer de att attackera. Exakt, vad ska du göra? Vad ska du göra? Så ska man ta dem, boys. Menar du förstörde hans dag? Jag vet. De kommer så lätt döda oss. Åh, nej. Ja, ja! Kungen! Kungen! Okej. Ja! Nej! Tjockis. Tjockis! Han kommer mot dig, Melvin. Jag vet! Jag nu försöker vi döda han. Hjälp! Jag är one shot, Jag försöker kika efter mig. Nej, han tog mig! Han kommer finisha. Han har typ inga bullets kvar. Oh! Jag knockar. Nej! Ja. Jag kommer. Jag fick... Han hade... Nej, han gjorde ett... Vem gjorde ett hjärta? Ja, men man kan göra hjärta när man knockar det. Kan man? Ja. Kan man? Ja, man kan göra emotes. Ja. Face Sven. Har du ställs och dansa igen? Det var typ inga fler här. Jo. Det är folk där borta. Nej, de hade krig. Jo, det... Ja. Jag såg en kille innan. Oj. Men han hade krig med dem. Ni vet hur han först började dansa och så gjorde han hjärta så. Så han bara typ gjorde hjärta för att typ så säga adjö, bara jag älskar det och så bara dör han. Och... Han märker inte oss. Nej! Jag sprang ner till den! Döda han! Nej, så kom han ner. Nej, det är två stycken. Tråkigt. Melvin, om du gömmer dig så gömmer jag mig. Nej, varför? Jag sprang ner till granaten. Jag sprang ner till den. Oj, ja. Nej, har du vapen med det? Nej. Jag hade en double barrel och en pump. Nu. Bara gå så här in. Ja, jag är så god i fight när så här. Ja. Nej, jag har inte gjort något. Ja, exakt så. Jag har inte gjort något. Nej, jag ska bara på barnet. Ni kan skita i mig, för jag har inte rört det ens enda. Så skit jag. Jag bara kom in i det här gamet och så märkte jag att jag var noob och jag kunde inte röra mig i riktigt som andra. Sera. Kom igen. Nej!
Men vad tråkiga. Ah. Nej, det var trevligt smakprov på tiltet. Okej, okay, jag har ett vapen så jag kan skydda oss. Jag har inget vapen. Jag ska skydda er. Jag ska skydda er i mina mörder. Jag ska skydda er i mina mörder. Tack, din bror. Ja, det är fight där borta, så vi går in i fighten. Ja, det är folk här också. I den där, vi går till fighten. Ja, kom. Då kan vi få kiss med pickaxe. Folk här, folk här. Shit. In i huset. Jag tycker att det är bra för dig. Oh my god. Men sluta vara så tråkiga. Alltså sluta. Vänta, kolla på. Vänta, Micke, kom. Kom snabbt. Ingen stor död. Vänta, mer material. En till. Jag kommer upp. Det känns inte som det landat mamma. Nej då. Ni är exakt samtidigt. Ja, ni är exakt samtidigt. Ni två. Nej, inte riktigt. Och mig är det. Åh, mycket. Det är nästan igen. Nej, nu är ni den andra. Där, Micke. Jag ser människa. Tror jag. Ja, borta vid det röda huset. Ja, jag med. Ja. Ja, jag ser honom. Finns det så att du dansar? Ja, de hugger. Att man inte kan dansa hur många dansar man vill. Jag vet inte. Du måste säga oss något. Nej, nej. Du. Nej! Vi drar härifrån. Edvin, hade du inte dansat en dansen Edvin så hade vi aldrig blivit upptäckta. Vad tittar du med retail? Det var dåligt. Ja, väldigt try hard. Jag kan komma också. En pump här. Åh, jag har för mig. Vad är det fan? Shit, han är uppe på tak fast jag är inte. Jag är typ död. Kom igen. Okej. Han är här. Fuck. Wow. Oops, wow. Exakt, den nu är det. Är det en kista här? Det killar aldrig på Trump. Hör han? Han hör oss härifrån. Han är här, han är här. Jag ser han. Han kommer ut. Oh my god. Jag skjuter sånt. Åh, kungen. Nej, ja. Ja då. Ja då.
Spring, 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 spring. Är han där? Okay. Jag tyckte det var det mest så tryhard stället och vilket minst tryhard. Ja, jag tyckte pleasant. Hela den skåren. Vänta, vad sa du? Fast vet pleasant, det är skåret som bara byggde upp på oss. Ja just det, ja. Fast ändå en kille han kollade på så. Vi stod ganska länge och dansade så. Ja. Ja. Men jag tycker pleasant. Ja, okej. Okay. Och sen tiltet var det mest så här. Snälla. Legitta. Ja, den här killen var snälla. Schysst. Ja. Vi dog tidigt direkt eller så. Fast sen så kom den här killen. Så jag tycker att Greasy, de bara noobs död. Jag tyckte Greasy var värst. Och sen, men tiltet överraskande här nu slutet och så.